Ja, jag var lite darrig ett tag när jag fick veta det, att jag skulle få det här stipendiet, det här priset, så kunde jag inte riktigt förstå sammanhanget med mig i det. Men sen så fick jag det förklarat och sen så har jag bara varit gått på moln sen dess. Och bara längtat efter att få hämta det och vara med om den här dagen. Jag ska göra något roligt med mina barnbarn. Förutom att de ska få karamellerna, mina tre barnbarn. Och sen en del av summan ska jag skänka till Clowner utan gränser. För om jag har roligt så tycker jag att om jag kan ge det till barn som har det förjäkligt och lever under fruktansvärda förhållanden och man kan glädja dem, så vill jag vara med där också.